Det uppfattat. Släpper broms. Rullar. Yes, shooter är klar och taxa. Roterar. Gear up. Double tap crawl och taxa. Ja, det är du som är lead idag, så... Okej, okay, call to taxi. Laps up. Jag känner mig lite som den där israeliska officeren vars första flygtur i... A4:an var ett stridsuppdrag. Spara lite bränsle. Ja. Jag ska flyga lågt. Ja, ja, Dodge 2 eller Dodge 1 går högt. Står lite snett bakom dig, FX. Ja, så kan jag ju... Så jag startar och sen så rullar tvåan några sekunder efter och så trean några sekunder efter det. Och jag startar med zoom 2 som vanligt och så får ni använda ettan och tvåan eller trean beroende på om ni kommer, behöver komma ikapp eller sakta in eller så. Ja. 0.2. Skeden av. Zoom 2. Showtime. Man måste ändå beundra Cold Vikings dedikering till realism genom att flyga radiosyst. Frisk fläkt. Cool, 2 full burner take off. Run him up. Klar när du är det. 3, 2, 1, go! Master arm on. Missile prep on. Yes. Ah, shit. Försiktigt med rullningen. Cold one airborne. 10 degrees north up, Mr. Airborne 1. Yes. Jag planar ut här på strax över 3 km en bild. Men vi kan ju ta lite, vi kan faktiskt ta lite tid på oss också eftersom tanken är ju att vi ska leva för att fälla våra bomber så. Mhm. Men vi kan väl när vi kommer till tåan kan vi väl göra några svängar. Ja, vi behöver ju också kunna ligga så att vi kan ingripa ifall en field behöver hjälp. Så vi behöver fortfarande hänga med in nära dem. Vi kan ju inte räkna med att Tomcat-planen kan genskjuta och hålla sig nära samtidigt. Det är lite orimligt att göra det. Jag har en unknown som flyger förbi och ser nu till höger. Det är nog trafikplanet som passerar. Ja, och jag har visual. Ja, det är det. Jag lämnar keybindsen för att vingarna ska vara manuella. Annars skulle det inte fälla in dem så här. Yes, jag har också visuellt på trafikflygplan. Okänt... trafikbolag, men antagligen en 737. Och jag är redan uppe i 375, så jag drar också tillbaka. Jag ligger på 314.
Försöker yes, hålla med. Jag ska se om jag har jag har inte gasat förbi dig i alla fall. Jag hade Viggenplanen visuellt vid något tillfälle, men har tappat dem också. Jag har visuellt på dig. Du ligger strax ovanför mig lite. Ja, jag ligger på 17 000 så jag går ner till 15 igen. Så ligger jag runt 320 knop där. 320 knop kvitteras. Jag föreslår att en liten ändring i planen. Det finns visserligen bara två stycken Sams kvar i området. Försökte du bredvid nedskjuten? Nej, jag är väldigt lågt bara. Okej. Jag föreslår att vi går in från hög höjd och fäller våra bomber. Och sen så kan Viggen-flighten avsluta det som finns kvar när vi har utfört anfallet. Fast det kommer vara lite riskfyllt eftersom det fortfarande finns två Sams kvar i området. Det är upp till dig om vi ska vänta eller om vi ska våga lite saker. Ska vi... Vad hade vi för mål? Primärmål? Var det... Tågstationen. Ja. Ja, men vi går upp högt då. 25 000. Yes, jag är redan där. Så då kan vi köra en liten begränsad dykanfall och så kan Viggen-flighten avsluta på det. Ja. Jag vill ju inte beröva Erik nöjet att se mig försöka landa den här saken, menar jag. En fel går mot brytpunkt 2. Jag tar mig med 5700 pounds. Bränsle. Ja, bränsle 9400. Nej. Kör då gå mot brytpunkt 4 då. Det är deras. Double tap same. Planar på 3000. Ska vi byta lite för jag behöver spara bränsle. Kan vi göra. För då tar jag höjd. Nej men jag går ner lågt. Vilket av programmen är det om man bara ska fälla en i taget? På motmedel. Nu var jag osäker. Jag kör program 3 och manual. Då tror jag den drar. Jag är osäker om det är 10 av varje eller om det är en av varje. Okej. Okay. För jag kommer... Kör loss med motmedel under anfallet så. Jag befinner mig bredvid dig nu. 305 knop, 26 meter, 26 000 höjd. Viggens, ja. Ni hörde den alternativa anfallsplanen, eller hur? Repetera. Vi i Colt kommer att gå in och anfalla målet med våra bomber, fast från hög höjd. Och när vi har och sen så får ni helt enkelt städa upp det som finns kvar. Det är uppfattat. Jag misstänker att det kommer finnas saker kvar och börja i alla fall med att försöka anfalla de två luftvärnsställningar som finns kvar så att de inte stör er i alla fall. Ja, jag är upplåst av Sams. Ja, du är lite för nära Tonopad i sådana fall. Ja, jag är upplåst av SP3, men han når inte hit. Det är någonting som... Det var bara... Circle som kom trailade. Mm-hmm.
Jag undrar liksom vad det var som kontrollerade närheten av Tonopasso. Ja, de skickade. Fem mil kvar till bytten. Har vi sett besökt Control? Yes, jag har också visuellt på Circuit Control. Hur ser det ut med flyg över målområdet? Är det rensat nu eller? Det verkar rent just nu i alla fall. Ja. Samt 3 från klockan, minim klockan 3. Där hänger vi bergskedjan här strax, vad blir det? Ja. Öster om Tonopasso. Bränsle är 8000. Precis innan jag dyker in på mål så kommer jag antagligen att... never mind. Jag tänker inte försöka fälla mina fälltankar. För det kommer bara sluta med att jag fäller mina bomber för tidigt. Bränsle 5 och 4. Jag vet, men jag tänker inte ens. Det är liksom, jag känner mig själv för mycket. Det är den där knappen i den här gula, svartgulrandiga lilla koppen där som du ska trycka på. Då far allt. Till och med jag vet det liksom. Kläder och flytvästar, allting du har som du inte behöver. Så, då... Kommer musiken från? Ja, det är jag har fått telefonen som ringer. Jag måste ta det, hålla. Okej. Okay. Yes. Ja, det är bara Sams som är hot just nu. Swedish. Du har en engelsk tittare, en shooter. Det har jag säkert. Well, it is a Swedish stream, so it's no wonder you don't understand the language. Yeah. But we in Sweden are very good at English, so we can speak it perfectly. Öka fart. Ah, sweet, lite pälsmatta. 80-talet har inte lämnat det här planet riktigt ännu. Alltså, jag tror du hittade en tidning från 80-talet. Nej, så kul har vi inte. Framförallt inte över Nevadaöknen. Det finns trevligare saker hemma i Las Vegas att titta på i sådana fall. Jag har väl hört storiesna från insatsroten i Alaska? Nej, och jag vill nog inte höra dem heller. Ja, ni får höra det ändå. De gick upp där och mötte såna här tyska, eller vad säger jag, sovjetiska bärflygplan. En fil går mot brytpunkt 3. Och när de flög upp jämsides då, så tryckte de ju upp så här Penthouse och Playboy-tidningar liksom mot huvuden. Och ryssarna de svarade genom att fälla ut och in lufttankningsbomber några gånger. Colt är det över målet. Tråkigt att det är nästan kallare krig idag. De har inte ens roligt med varandra. De bara flyger farligt nära. Ja, precis. Vi är tillbaka. Hör alla mig? Ja.
Är det någon jävla Cessna som flyger nedanför oss eller? Den finns kvar, ja. Okej. Okay. Jag drar nog tillbaka. Den där Janet har landat på Groom Lake i alla fall så. Ja, jag har ju ganska bra koll på målet. Det är bara mata eller? Yes, det är bara mata. Mata, mata, mata. Men var försiktig, det finns fortfarande aktiva luftvärnsställningar i området. Jag kör spotter åt dig så länge. Oh shit. Jag har visuellt på målet. Jag kommer nog gå in i en aningen brantare vinkel i alla fall. Jag vill tappa, har du 375 eller på din kärra? 375 vad? Alltså fienden. Ingen som helst av mig. Okej, jag tror att det är det. Om det är double tap som dyker så är han 374. Jaha, då är han, okej. Okay. Ja, det är 375 i jag. Ja, bomber iväg. Shooter går in. Jag behöver verkligen få tag i lite bränsle. Nu insåg jag att jag kan ha glömt någonting. Behöver jag armera de här bomberna? Nej. BTS. Robot i luften, robotar i luften. Ja, det var lite sent påtänkt nu. Det har varit någon nedskjuten här. Eject. Jag får inte iväg mina bomber. Ja, det går inte ejecta heller. Jag är på väg ut. Det är stavning alltså. Varför fick jag ingen varning för den? Robot. Den detonerade bakom mig. Ja, du har rätt mycket hål i vingen. Kolla bränsle. Bränsle borde vara okej. Okay. Inte så länge till tror jag. Det läcker något fruktansvärt. Ja, det gör det. Är det Sam som skjuter på en? Circus, ja, vill du köra inte... RTB eller? Jag tar tillbaka för mitt bränsle. Men varför fälldes inte mina bomber då? Jag hänger kvar här. Hade du på, hade du Master Armon? Låter bara vision. Nej, det hade jag inte. LOL. Jag går in igen då. Varför kan jag inte ejecta för? Din pilot är antagligen död. Såg du, ser du inifrån cockpit eller utanför? Nej, jag ser utanför. Killen sitter och tittar sig omkring och... Nej, men om du inte kan titta in inifrån cockpit så är din pilot död. Okej. Okay. Vi kommer alla sakna dig. 2-9. Ja. Då så, då går vi in och ser... Och var... AOX är ett indikationer på någonting. Det kan finnas Skippy, dropping center tank. Bomber iväg. Shuri träffade och nedskjuten över målet. Ja. Det gick ju bra. Har du blivit nedskjuten två gånger? Jag skyller på double tap.